Matematik grundläggande vux 2. Uppgift 11. Rita i samma koordinatsystem graferna till funktionerna y lika med 2x plus 3. Sedan ritar jag y lika med minus 2x plus 3. Jag börjar med att rita den här först. Och så tittar jag på plus 3. Letar efter plus 3 på y-axeln. Plus 3 ligger här. Här är plus 3. Här. Markerar jag. Sedan tittar jag på det som är bredvid x. Koefficienten till x eller k-värde är 2 eller plus 2. Plus 2 betyder ett steg höger, 2 steg upp. Ett steg höger, 2 steg upp. Så betyder 2. Härifrån, ett steg höger, 2 upp. Betyder att jag hamnar här. Markerar igen. 1 och 2. Då hamnar jag igen här. Och sen är det bara att dra en linje mellan de här 3 punkterna. Om jag kan göra det. Så. Och sen är det bara att förlänga linjen hur mycket man vill. Det är slut. Nu kommer jag till... Jag borde ha ritat med den här färgen. Så. Så. Sen kommer jag till den här funktionen. Och går jag igen till plus 3. Betyder samma punkt här plus 3. Därifrån sedan tittar jag på koefficienten till x som är minus 2. Minus 2 betyder ett steg till höger, 2 steg ner eftersom det är minus. Ett steg höger, 2 steg ner, ett höger, 2 ner och så vidare. Så härifrån tar jag ett steg. Så ett steg höger, 2 ner. Då är det den här punkten som jag ska markera. Igen härifrån 1 och 2. Så då blir det den här punkten. Och nu är det bra. Jag har 3 punkter. Så kan jag försöka rita. Så. Då har jag ritat. Skärningspunkten är den här punkten. Skärningen betyder de så. Och punkten är 0,3. 0 och 3. x0 och y3. Men de har inte sagt skärningspunkten. Bara de har sagt rita. Och jag har ritat i samma koordinatsystem. Så att jag ser hur det ser ut. Så ser det ut. Går tillbaka till mina frågor. Fråga nummer 12. Vilken är den gemensamma lösningen för båda funktionerna? Skärningspunkt är samma som gemensam lösning. Samma. Gemensam lösning betyder skärningspunkt mellan de här 2 funktionerna. Så om jag ritar dem igen, precis som jag ritar de här 2 och markerar skärningspunkten, så har jag svarat på frågan. Så lösning, samma sak som skärningspunkten mellan 2 linjer. Så jag behöver kanske rita de här också. Så ska jag sudda den här. Så att jag ritar de andra. Sudda. Går jag tillbaka och
vad jag har för funktioner. Y lika med x plus 1. Så måste jag gå tillbaka. Y lika med x plus 1. Och sen det andra var y lika med 5 minus 2x. 5 minus 2x. Återigen, det är samma princip. Jag börjar med att titta här. Plus 1 letar jag efter på y-axeln. Och plus 1, då är det här. Plus 1 är här. Här är plus 1. Därifrån sen går jag och här bredvid x finns bara 1. Det syns inte, men det är 1. 1 betyder ett steg höger, ett steg upp. Ett steg höger, ett steg upp. 1 betyder så. Så härifrån går jag ett steg höger, ett steg upp. Höger upp, höger upp, höger upp. Så hur många punkter jag vill kan rita, men behövs inte, bara kanske 2-3 punkter räcker. Så hamnar här och sen hamnar jag här och sen hamnar jag här. Väldigt enkelt. Nu är det bara att så. Där är linjen. Sen kommer jag till den här funktionen. Så ritar jag. Jag går först till 5 plus 5. Jag måste hitta plus 5 på y-axeln. Och plus 5 är här. Här är 5. Sedan kommer jag till det här som är bredvid x. Den är minus 2. Minus 2 betyder ett steg höger, 2 steg ner. Eftersom det är minus. 1 höger, 2 ner. Från vilken punkt? Från 5. Från den här punkten. Så betyder att jag måste komma ett steg höger och 2 ner. Då hamnar jag på den här punkten. Måste markera. Här är min punkt. Igen. 1 höger, 2 ner. Så hamnar jag här. Det räcker. Nu har jag 3 punkter. Så ska jag göra. Så. Eftersom som sagt. Eller jag såg kanske i förra videon att jag inte har någon linjal. Och när jag inte har linjal. Då är det jättesvårt att rita rätt. Jag använder program och jag använder. Det är inte förhand. Förhand är mycket enklare. Så. Då blir det svårt för mig att rita rätt. Så skärningspunkten är den här punkten. Som vi ser. Den här punkten. De skär varandra. Då ska jag veta koordinater. Och koordinater för den här punkten är. Om jag har ritat rätt kanske blir x är 1. Eftersom här är 1. Och y blir 2. Kanske. Om jag ritat rätt. Så koordinater är 1 och 2. Hoppas jag. Men du som ritar förhand får bättre kanske möjlighet att skriva rätt punkt för skärningspunkten mellan de här två. Det finns ett annat sätt att räkna algebraisk. Vad gör man? Man tar, eftersom här är y och här är y. Y lika med någonting betyder hela det här lika med hela det här. Så jag löser ekvationen. Algebraisk betyder jag skriver så. X plus 1 lika med 5 minus 2x. Jag har en ekvation jag löser. Jag flyttar x till den här sidan. Och jag flyttar 5 till den här sidan. Eller kanske jag flyttar x till den här sidan bättre. Så då blir det, jag har x, jag skriver igen.
Jag flyttar den här till den här sidan, då blir det plus 2x. 5 har jag kvar här, jag flyttar plus 1 till andra sidan, då blir det minus 1. Så här blir 3x och här blir 4. Så jag har fel. Det var inte 1 och 2. Eftersom det är inte exakt 1, det är lite mer än 1 ser det ut så. Och sen x är lika med 4 delat på 3 som betyder en hel, jag ska skriva 3 bra, betyder en hel och tredjedel så den är inte exakt 1 och med ögonen också syns att det inte är exakt 1, det är 1 och någonting, men på ett ungefär är det 1. Så x är lika med 4 delat med 3, bättre att jag lämnar så här. Och y, då går jag tillbaka här och ersätter x med 4 delat med 3 plus 1. Så y är lika med x plus 1 och x är 4 delat med 3 plus 1. Då blir en hel och sen 4 tredjedelar, och så kan jag skriva upp som 2 hela och en tredjedel. Så här är y. Så skärningspunkten är en hel och tredjedel och 2 hela och tredjedel. Så kan jag skriva. Så det här är bäst kanske så. Så som vi ser även här, så den är lite mer än 2. Och här är lite mer än 1. Så kan man göra. Ja, det är så bra.